Då ska vi se här. Jag ska lösa den här ekvationen och då ska jag dra mig till minnes att i kvadrat är lika med minus 1. Så det jag får här är alltså då x i kvadrat är lika med 2 i kvadrat som är 4 plus i kvadrat och i kvadrat är minus 1. Så det här blir då minus 1 där. X i kvadrat är lika med 4 minus 1, det är 3. Så jag tar roten ur på båda sidor och får att x är lika med plus minus roten ur 3.